Då ska vi börja med träningsläger, som vi kallar detta för. Jag har valt att kalla den här presentationen för Vänd spegeln inåt. Och det namnet hittade jag på i natt. Jag hade ett helt annat namn på detta igår och sen somnade jag och sen så vaknade jag mitt i natt. Jag måste döpa om det. Så nu heter den Vänd spegeln inåt. Men den heter tidigare Tänka snabbt och långsamt. Den här bilden vet jag inte om ni känner igen. Det här är en sån här seriestripp som man lätt hittar. Vem vill se en förändring? Alla räcker upp handen. Vem vill förändra sig? Ingen räcker upp handen. Och det här är den utmaningen som jag tänker prata om idag. Jag tog också ett citat från en man som heter Richard Barrett. Han är expert inom värdebaserat ledarskap och kulturförändring. Han säger att organisationen förändras inte, människor gör. Människor förändras. Och det som jag tänker fokusera på i den här presentationen nu, det handlar om ni. Alltså vi alla. Hur vi förhåller oss till förändring. Hur vi gör det som Johan pratar om. Att hur reagerar vi när vi ska göra nya saker? Hur hanterar vi den situationen? Och lite grann svårigheter som finns kopplat till att göra på ett nytt sätt. Till stöd för, alltså den teori som jag bygger min presentation på, det är två stycken böcker. Tänka snabbt och långsamt, vars titel jag stal innan. Som är skriven av, eller det är en bok skriven av Daniel Kahneman, men han har fått ekonomipriset till minne av Alfred Nobel 2002. Och det har han fått för ekonomisk psykologi i det området. Och han har jobbat mycket med mänsklig rationalitet och hur våra psyken funkar. Och sen har jag en annan bok som jag stödjer mig på. Professionellt lärande, professionsutveckling och kollegialt lärande, framgångsstrategi och utvecklande motstånd av Steven Katz och Lisa Indack. Och det är en bok som bygger vidare på Kahnemans forskning men tittar på hur det påverkar professioner. Och alla som jobbar inom utbildning, kultur och fritid har hört mig prata lite grann om det här. Men idag så kommer jag att lägga tyngden på att tänka snabbt och tänka långsamt. Men jag kommer plocka från den andra också, men med fokus på det som är generellt för ledarskapet. Så Daniel Kahneman är min profet idag. Och här har jag ett citat av Daniel Kahneman som jag tycker är bra. Vi är ofta tvärsäkra, även när vi har fel. Och en objektiv iakttagare, hörs jag fortfarande, ja, har bättre möjligheter att upptäcka våra fel än vi själva har. Så vi gör fel allihopa hela tiden, det ska jag prata om. Och här har vi stora uppdraget för oss alla att hjälpa varandra att se när vi gör fel. Jag väntar på Kristina innan jag trycker här. För träningsläget idag, det som jag vill att vi ska med oss, det är att vi ska förbättra vår förmåga att identifiera och förstå våra felaktiga tankar när vi går i tankefällor. Och först, det lättaste, det är att börja se oss andra. När jag pratar så tror jag ni kommer ha en del igenkänning, jag hoppas på det. Men man kanske lättare ser de här tankefällorna, de här problemen hos andra. Och det är en bra början. Jag ska ge lite begrepp och lite ord som ni kan hänga upp er på. Så att ni kan känna igen, ja men där såg jag det, eller där såg jag det. Men tanken är någonstans att vi ska vända spegeln inåt. Och sen börja kunna se, oj, där hamnade jag i den tankefällan. Eller där gjorde jag det felet i mitt sätt att tänka. Så där har vi, oj jag måste dricka lite vatten här. Gott med vatten. Då ska vi se. Den här känner ni igen. Hoppas jag. Då ska ni nicka. För den här visade Johan Lundgren. Tack Fredrik. Visade Johan Lundgren i december när vi hade chefsforum. Det är en definition av lärande. Det är en psykologisk definition av lärande. Lärande är en bestående förändring av vårt sätt att tänka eller göra. Och så berättade Johan att han snusar, tror jag. Och att frågan är egentligen, Johan har ju läst förpackningen. Denna tobaksvara skadar hälsan och är beroendeframkallande. Och om Johan då har lärt sig att detta är farligt med snus så borde han försöka sluta snusa. Om Johan fortsätter snusa och ger upp kanske den här försöken att sluta så har han inte lärt sig någonting enligt den här definitionen. För har vi lärt oss det, då har vi börjat förändra hur vi gör. Så en person som läser det här och börjar tänka annorlunda, jag ska låta bli snusa, lägga undan och så vidare, då har vi ett lärande. Och det ska vara bestående. Så det här är en ganska svår definition av lärande. För det kräver att vi inte gör samma sak längre fram. Inte tänker på samma sätt längre fram. Och då räknas det inte. Jag vet inte om Johan har försökt sluta. Att han håller upp ett par veckor och sen är på det igen. För då är vanan, tankevanorna, tankebanorna är kvar.
Men innan vi börjar så tänkte jag faktiskt att vi skulle genomföra en liten övning. Så att ni ska få röra på igen. Och jag tänkte förklara övningen först. Och sen så instruerar jag så får ni börja jobba med den här övningen. Och den kommer innebära att ni får ställa er upp och röra på er lite grann. Bra, eller hur? Mm. Så det första ni ska göra sen när jag säger till, det är att ni ska sprida ut er i rummet. Här är ju rätt så mycket bord och så, men att vi försöker använda hela rummet för detta. Sen ska ni para ihop er två och två. Titta på varandra i 30 sekunder. Ni kan lägga till, dra ifrån. Jag kommer inte kontrollera det. Studera varandra. Vad ser jag för någonting framför mig? Sen vänder ni ryggen till och så gör ni 5 förändringar. Flytta någonting. På sig själv. Ställ dig upp. Kom här, ställ dig här. Jag visar, vi demonstrerar. Hej, hej. Vi börjar med att vi tittar på varandra. Mm. Ja, ringen där på höger finger säger jag. Och ett örhänge där, ja. Så kollar vi in varandra lite så här. Och sen, efter 30 sekunder ungefär, då vänder vi oss om. Ändra någonting, 5 stycken grejer. Och sen vänder vi oss igen. Var tröjan ut då innan? Nej. Och så försöker vi identifiera de här 5 förändringarna som har skett. Och sen när vi gjort det. Ja, då vänder vi oss om igen. Och så tar vi fram 5 nya förändringar. Och sen identifierar vi dem. Det här ska ni göra sammanlagt 5 gånger. Samma person. Mm. Vi får väl se vad som händer här när vi gör detta. Men ni har förstått övningen. Jag har hittat en handmick här. Jag tänkte fråga lite grann om vad som hände. Jag tänkte börja med Sara. Kan inte du berätta lite grann vad som hände i er grupp? Vad kände ni när ni började övningen? Jag kände att den här har jag gjort jättemånga gånger innan. Och hur ska jag hitta 25 saker? Mm. Så jag gjorde det i 2 omgångar. Mm. Och sen valde jag avbryta. Sen valde ni avbryta. Och du kände lite samma, eller? Det var svårt att hitta. Ja. Var det svårt? Mm. Mm. Tack så mycket. Ska vi se. Här händer det grejer. Maria Kristoffer. Varsågoda. Kan ni berätta lite om er erfarenhet? Ni håller på att klä på er. Ja. Jag vet inte. Ni behöver inte berätta allt. Men hur kändes det? Vi gjorde inte detta. Nej, okej. Okay. Men vi börjar med Kristoffer då. Ja. Ja, men det var ganska svårt att se förändringarna. Om inte de var uppenbara. Mm. Det var ju subtila förändringar. Byta finger på ring, eller vilket ring fingret sitter. Mm. Vilket ring som sitter, ja. Infattar. Vad hände sen då? Ja, vad hände sen? Ja, så får man ju ganska obehagligt att studera någon sådär. Sådär med avstånd. Det är jag inte var vid. Mm. Och sen att känna sig studerad också, ja. Lite intressant. Mm. Hur var det sen när ni hade bytt ringfinger några gånger? Sen så efter ett par varv, vad hände då? Det är väl lite lättare att se förändringarna, tycker jag nog. Att se förändringarna? Mm. Ja. Att göra förändringarna? Ja, det blev lättare att hitta saker, tyckte jag. Jag lärde mig kanske våga mer. Mm-hmm. Du släppte upp lite grann där? Jag släppte upp. Jag går och tappar byxorna. Okej. Okay. Mm. Det är en bra övergång till Maria, tänker jag. Var det att tappa byxorna? Nej, vi kan börja från början. Men vad kändes det i början för dig och vem var du var med? Jag var med Sissela. Ja. Nej, men det var väl lite på samma sätt där till att börja med. Så var man ändå så, hur ska jag kunna komma på 5 saker? Mm. Sen var vi väl båda glada för att vi hade stött på oss lite smycken och sånt. Så att vi hade lite accessoarer. Mm. Man blir ju väldigt kreativ. Alltså, jag också, men 5 gånger. Ta micken, Sissela. Jag tycker man blir väldigt kreativ. Alltså, så, jag tänkte ju också spontant så 5 gånger 5. Alltså, det kommer ju inte gå, men ja. Vad hände sen då? Var det tredje rundan, andra rundan eller när blev du kreativ? Ja, andra rundan kanske. Mm. Jag vet inte hur många runder vi hann med. Tre kanske. Mm. Mm. Och då hände någonting. Ja. Vi ska bara skicka micken här. Vad bra, tack för hjälpen. Ingen, varsågod. Det som hände var att man började bygga nya regler. Man fick återanvända sina lite på. Så att efterhand byggde man tillsammans nya regler, tyckte jag. Mm. För att man 25 gånger 5, det blir 25 stycken. Nej, hinner kan vi inte. Här återanvänder vi. Aha, så ni skapade regler så att ni kunde fortsätta längre utan ja, att behöva... Ja, det är ett ganska öppen uppdrag egentligen. Om man tänker att här kan vi nog kunna göra regler. Mm. Tack så mycket. Jag tycker en varm applåd till er allihopa. Bra jobbat. Tack.
Det är alltid spännande när man ska sätta igång en sån här övning och se vad som händer. Jag har gjort det här själv innan. Jag har genomfört den här övningen. Och den gav mig lite så tankar efter som jag tänkte att det här är bra tankar som vi kan ha med oss idag. Och jag har skrivit upp lite grann vad jag trodde skulle hända innan vi började. Ni får lite enkla regler av mig, precis som Ingrid säger, så är det ganska så. Jag har inte sagt så mycket. Jag har sagt att ni ska ändra fem saker och detta ska upprepas fem gånger och så ska ni vända er lite grann och så. Och många av er börjar med att känna igen det här lite grann från barndomen kanske, eller när man har lekt leka, Kims lek, Finn fem fel, leka och liknande. Så ni känner igen den här och ni börjar göra förändringar. Ni flyttar klockan, rullar upp ärmarna kanske, tar av ett örhänge, jag tror jag förutspått lite grann om det som hände, flyttar ringen och så här, små subtila förändringar. Ni börjar agera och genomför uppgiften med den förståelse ni har just nu. Sen någonstans, ja, ni är kvar i gamla hjulspår, betyder den. Ja. Sen någonstans efter ett tag så blir detta jobbigt. Ni har gjort två runder, tre runder, fyra runder, ja, eller så stannar man vid tre kanske. Och då blir övningen svårare, mer utmanande, det blir jobbigare. Man kan fuska lite grann, man kan säga, nej men då gör vi samma sak som vi gjorde förra gången. Så kan vi fortsätta ett tag till på samma sätt. Eller så känner ni bara att jag kommer inte på något mer. Nu måste jag antingen ge upp eller ändra reglerna på något sätt. Och vissa av er, ganska många, det är det som är lite kul när man börjar se att det känns som vi är på en efterfest. Folk börjar ta av sig, knäppa upp skjortan och sådana saker. Då har ni börjat jobba med problemlösning. Okej, hur hanterar jag detta? Jag blir kreativ som Sissela säger. Jag tar på mig kavajen ut och in, sätter mig på en stol, hämtar ett paraply, lånar någon annans glasögon, sätter högerfoten på vänster, ja, det var jag har sett lite olika saker här. Och då har vi fått ett nytt sätt. Vi har förändrat vårt sätt att tänka kring leken, vi har ett nytt agerande. Och det här är någon slags bild av lärande som jag försöker spegla här. Och i lärandet så krävs den här jobbiga känslan att det vi har inte räcker till längre. Och vi måste göra något nytt, vi måste förändra. Jag hittade det här på webben. Ja. Och det här handlar om lärande, men man kan också göra någon slags koppling, förlåt, till förändringsarbete. I början när vi jobbar med förändring tänker vi likadant som tidigare. Mycket aktivitet, liten effekt. Vi gör saker i våra hjulspår på samma sätt som vi gjort innan. Små, nästan osynliga förändringar. Flytta ringen. Jag sa inte till er att ni var tvungna att göra det osynligt. Det är regler som ni skapade utifrån er igenkänning, hur ni tänker kring den här övningen. Så man sätter upp egna regler för förändringarna. Och ofta är det så att man börjar med smått. Man tolkar det på det viset. Det här kan vi se som den kultur vi har. Vi är i en kultur och där förväntas vi tänka på ett visst sätt. Alla förändringarna sker i boxen. I det som reglerna skapar. Sen händer det någonting. Och det är det som jag tycker Sissela fångar där. Man blir kreativ. Man börjar bryta de här gränserna som fanns tidigare. Och man börjar göra stora förändringar. Och när man har kommit på att det måste inte vara små subtila. Då är det jättelätt. Du kan bara hämta en dator, balansera den på huvudet. Jag kan göra vad jag vill. För jag är inte begränsad av de reglerna som fanns innan. Och förändringarna sker utanför boxen. Jag tänkte förklara det med ett annat exempel. Och det här är, vi tar ledarskap som exempel. Om jag hör någon prata om ledarskap. Så sätts det igång tankar. Mina associationer kring ledarskap kommer fram i mitt huvud. Och jag har en ganska enkel förståelse av ledarskap. Jag tänker ledarskap är att bestämma över andra. Och så ska jag berätta för andra hur det är. Jag hittar på. Jag har kanske lite mer avancerad tanke kring det än så. Så funkar det. Någon säger ett ord eller någonting. Och sen sätter vi igång och associerar kring det. Sen kommer någon annan här. Detta är nog Johan Lundgren tror jag. Och börjar berätta om hjärtan. Hjärtat, blicken, steget. Och det kan vi hantera på två sätt. Antingen så händer det som vi pratar om nu, att det sker en krock. Det som Johan pratar om när det gäller hjärtat. Det Johan berättar om hjärtat, blicket, steget. Sätt igång nya tankar hos mig. Jag blir, okej, kan man tänka så kring ledarskap? Jaha, jag kan påverka andra. Jag har en stor sten som faller i vatten och så ska jag skapa ringar på vattnet. Jag kan ta ut riktningen långt fram. Jag börjar tänka nytt. Jag påverkas och jag lär mig. Jag får en komplexare bild av ledarskap. Det här är jobbigt, precis som den här övningen vi gjorde nu. Så är det jobbigt att få nya tankar av någon annan och sen göra om dem till sina egna. Så detta händer inte så ofta, tyvärr. Det här är jobbigt för oss och det som är jobbigt det undviker vi. Det som oftare händer,
Det är att vi omvandlar det vi hör så att det passar in i det vi redan har. Så jag hör hjärtat dicken steget. Jag tänker att ledarskap är att bestämma över andra. Att informera om hur det ska vara. Så när jag hör hjärtat så tänker jag kanske att jag måste veta vad jag vill. Det är hjärtat. Blicken, att jag berättar för andra vad jag vill så att de ser vad jag vill. Steget, att jag säger till dem vad de ska göra. Så jag har tagit det här nya, men jag har gjort det till det gamla. Stoppat in det i de gamla reglerna jag hade. Jag tänker likadant som tidigare. Och med tanke på den definitionen vi hade innan om lärande, den bestående förändringen av vårt sätt att tänka och göra, här har inte skett ett lärande, men här hamnar vi ofta. Och då tänkte jag förklara lite grann hur Kahneman tänker kring varför detta händer. Daniel Kahneman, han pratar om att vi har två system i vår hjärna, i vår psykologi, hur vi funkar. System 1 och system 2. System 1, det är intuitivt. Det går så här. Ni får tankar och ni får idéer utan att ni vet om det. Det bara sker intuitivt. Magkänsla. Det är automatiserat. Och vi använder hela tiden för att hantera vår vardag. Det här är det som är att tänka snabbt. Det är så snabbt så att vi inte ens vet om att det händer. System 2 är analytiskt. Kan lösa mer komplexa problem. Kan lösa problem. Det kräver en medveten ansträngning. Så därför så ger vi ofta upp innan det händer. Eller undviker det. Så att vi duckar för det. Men system 2 kan vi använda för att hantera komplexitet. Och det är det som är innebörden med att tänka långsamt. Så där satt en inspektör där till vänster. Det är för att system 2 ansvarar och är den som övervakar system 1. Och försöker följa med liksom vad som händer. Och får lite så här inspel från system 1 kontinuerligt. Vi ska trycka en gång till här. System 1 är omedvetet. Det sker hela tiden. Jag har valt osynliga mannen här för att ni ska komma ihåg det. System 1 är osynligt. Det sker hela tiden i er hjärna. När ni tittar och möter folk i er vardag. Men system 2. System 1 är alltid igång. Men system 2. Det är det som vi identifierar oss med. Vi känner oss som system 2. Som medvetna personer. Som har kontroll. Som fattar medvetna beslut, som resonerar. Det är där vi identifierar oss. Så vi tror och tänker att vi är i system 2 hela tiden. Och jag valde att lägga in de här, jag vet inte om ni känner igen dem. Frodo och Sam, det är Sagan om ringen. Frodo är ju huvudpersonen, den som ska bära ringen hela vägen till berget. Sam är hans följeslagare. Men det är inte Frodo som är huvudpersonen. Det är Sam som är den riktiga hjälten. Det förstår man när man ser filmerna. Men så är det också med system 1. Det är system 1 som fattar de flesta av våra beslut. Sen har system 1... Oj, jag ska säga det också. System 2 däremot. Jag har ritat en lat uggla här. En uggla som somnat. System 2 är lättgefullt. Det är lat system. Vill inte använda de här resurserna. Förlåt Sara, men när ni hamnar i den här leken, ni orkar inte ta tag och lösa. Vi pallar inte, nu skiter vi i det här. Jättebra exempel tycker jag. Tack för att ni bjuder på det. För vi vill inte engagera det här systemet i onödan. Utan vi låter systemet hantera de flesta av våra problem hela tiden. Grisen, det är en spargris. Det står för att det är begränsade resurser. System 2 klarar att fokusera på en sak i taget en viss tid. Sen orkar inte system 2 vara igång längre. Och sen så är det så här, Daniel Kahneman sa, har skrivit att hans system 1 skapade en berättelse och hans system 2 trodde på det. Det händer alla människor. Det här händer hela tiden, att system matar oss med förslag, intryck, tolkningar, intuitioner och impulser. Och ibland, som system 2 funkar, är ganska lättgefullt, orkar inte alltid koppla på det kritiska tänkandet. Så vi köper förslagen som kommer från system 1. Och när de kommer hit, då, nu har jag fattat ett beslut, tänker jag. Och det har jag välgrundat. Men det kan vara så att det är någonting som system 1 har skickat. Och så tror jag att jag har fattat ett medvetet beslut. Bananer kräks. Nej, kräkas. Det är ett litet exempel. Jag tänkte det skulle hända någonting hos er när ni läser det här. Ja, det gör det.
Ja, vad händer hos dig, Inger? Jo, tycker så här. Men hon kräkas. Banan smakar likadant upp som det. Och det är studentbiologi. Vad sa du? Banan smakar likadant som? Upp som ner. Upp som ner. Ja, vad bra. För det är det här som händer i våra hjärnor. När vi läser bananer kräkas så kopplas igenkänning, för det är så system 1 jobbar. Den känner igen saker, den associerar, skapar berättelser. Och gärna kronologiskt, jag har bara satt upp två ord. Det är lite mellanrum, så det är inte så att man ska per automatik koppla ihop dem. Men bananer kräkas, det är lätt för oss att tänka lite kronologiskt, eller så som du gjorde, associativt här. Att ja, det är någon som äter bananer och man mår dåligt efteråt. Det var nog dåliga bananer. Det händer så här blixtsnabbt i huvudet hos oss. När jag läste det här första gången själv så gjorde jag en sån min. Alltså det bara gick så här snabbt. Och det säger också Kahneman i sin forskning, att när vi läser ordet kräkas så ökar pulsen lite grann. Vi blir svett, köttlarna går igång. Vi blir lite illamående och vi gör lite grimaser. Vi gör en blek kopia av det som associationen skapar. Så att här är två random ord, sätts ihop, bildar en mening. System 1 är skitbra på detta. Att skapa berättelser av allting som vi ser. Så vi tror att världen är mycket mer ordnad än vad den egentligen är. Och man har gjort lite så här roliga teststudier. Man har gett studenter i New York, fick sådana här uppgifter, att fem ord fick de. Och så skulle de bygga meningar av de här fem orden. Här är ett exempel. Finner han det gult ögonblickligen? Och det här är ett exempel på ord som de använde som inte skulle skapa någon sån här naturlig berättelse. Men nu i och med att jag visade bananer här så kanske ni börjar tänka, ja, det hör ihop, för det gör systemet, skapa de här berättelserna. Sen hade man en annan grupp av studenter. De fick ord som såg ut så här istället. Florida glömsk skallig grå rynka. Och här så händer någonting ganska snabbt i våra hjärnor. Associationer kring ålderdom kan komma väldigt enkelt. Det var inte det som var testet som man ville studera. Utan när de här studentgrupperna hade gjort testen så fick de gå vidare till nästa rum där de skulle göra en ny övning. Och i det här andra rummet, ja, det är helt ointressant för historien egentligen. Så det man gjorde var att man mätte hur lång tid tog det för studenterna att gå från ena rummet till det andra rummet. Och de som hade fått ord som satte in tankar, stimulerade tankar kring ålderdom, gick långsammare än de som hade fått andra ord. Och detta kallas för priming. Får vi tankar kring ålderdom så påverkar vi oss så att vi beter oss lite mer som gamla, som vi tänker kring gamla. Vi rör oss lite långsammare, jag vet inte vad man mer gör. Sen är detta spännande, för det här fungerar på ömsesidigt vis också. Man har haft tester på försöksgrupper som har fått gå långsamt i ett rum i takt med en långsam trumma. De fick gå långsamt. Och då associerar de oftare till ålderdom än vad man gjorde annars i kontrollgrupperna. Så det här funkar omedvetet. Det händer hela tiden. Jag tycker det är ganska otäckt. Det kallas priming. Och man har gjort massa sådana här priming-tester. Här man har primat folk med pengar. Vad händer när man får stimulans, smygstimulans kring pengar? Och det gjorde man bland annat genom att göra sådana här kombinationer. Man fick ordkluster som man skulle sätta ihop. Som fick en att börja tänka på pengar. Man satte fram lite pengar i monopolpengar på ett bord i rummet där man genomförde testet. Eller så hade man en skärmsläcka i bakgrunden där dollartecken flöt runt igen. Eller dollarpengar flöt runt i vatten. Det som hände när man tittade på den här gruppen jämfört med andra grupper, det var att personer började visa mer självständighet. Uthållighet vid problemlösning. Och den yttrade sig i att man, innan man bad om hjälp så tog det längre tid. Man satt kvar med en uppgift under en längre tid än vad man gjorde om man inte var primad med pengar. Själviskheten ökade. Benägenheten att hjälpa minskade. Man tappade saker på golvet och såg hur mycket de plockade upp. Och de som var primade med pengar plockade upp mindre än de som var primade utan pengar. Och man ville inte befatta sig med andra lika mycket. Man fick uppgift att ställa fram en stol, för det skulle komma in en tredje person i rummet. De som var primade med pengar ställde stolen lite längre bort än de som var primade med något annat. Så att det här är en sån här sak som sker i system 1 blixtsnabbt utan att vi är med på det. Så här funkar system 1. Känner jag igen detta? Här har vi en arg människa. Det är i alla fall det jag googlade på. En person som uttrycker ilska. Och system 1 blixtsnabbt tittar på det. Känner igen det här ilska. Då får jag en intuitivt svar på det. En intuitiv lösning. Detta går snabbare än den medvetna tanken. Här är ett annat exempel. 17 gånger 24.
System 1, känner jag igen det? Ja, det är kanske någon av er som gör det, men jag, inte mitt. Nej, jag har inget svar på denna. Eller, jag blev överraskad. Det är en svår situation. Eller, jag kan inte komma på fler sätt att göra den här 25 förändringövningen. Då sätter vi igång system 2. Okej, jag får väl ta det då, säger system 2. System 2 är lat, vill helst inte ta den här uppgiften. Men då är det det jag gör. För system 2 orkar med en sak i taget. Och här har jag försökt illustrera lite hur system 2 kan se ut här. I mitten har jag satt 17x24 och nu jobbar system 2 hårt med detta. Detta är den uppgiften. Andra uppgifter som också skulle kunna vara tunga, det är att backa in i en trång parkeringsficka samtidigt som barnen bråkar i baksätet i den nya bilen till exempel. Så. Att förstå vad någon säger på tyska samtidigt som de frågar dig om någonting. Överbelastning i system 2. Att i huvudet, det var från forskningen här, att man fick ett 7-siffrigt tal i huvudet och sen skulle du lägga till 3 på varje siffra i det talet i varv efter varv. Mycket svårt för system 2. Det kräver mycket fokus. System 2 blir överbelastat, har svårt att hantera detta. Och system 2 är extra benäget att inte kopplas på när man är trött. Om man känner att man måste hålla kontrollen, social kontroll, hålla ett skyltfönster öppet. Det tar också kraft från system 2. Alltså det är viktigt att Mattias uppfattar mig på ett visst sätt när jag pratar med honom. Då kommer mitt system ta sig anspråk. Det kommer störa mitt system 2. Lågt blodsocker efter en föreläsning med Mikael. Efter ansträngning. Då är system 2 inte lika pikt. Det är stor risk att system 2 inte klarar av uppdraget och lämnar jobbet till system 1. Det man märkt eller tittat på när man sett att folk jobbar med system 2, det är när system 2 är jätteupptaget, det är att vi gör ytliga sociala bedömningar. Det är ett fint sätt att säga att man kanske blir mer fördomsfull. Man dömer folk snabbare. Vi blir naiva. Vi tror på nästan vad som helst. När jag är fullt upptagen och jag får någon sån här stick från sidan så är jag benägen att köpa det som sägs. För jag har fokus på mitt problem. Vi får ett mer sexistiskt språk och beter oss mer själviskt. Och skulle vi få en fråga om vi vill ha frukt eller choklad så kommer vi oftare svara choklad. För vi kommer inte vara rationella där. Vi är upptagna med att lösa ett problem, fullt upptagna. Så vi fattar inte rationella beslut utan vi går på intuitiva, snabba. Lite jobbigt tycker jag, förstår det här tycker jag. När system 1, alltså system 1 möter en svår fråga så brukar system 1 istället svara på en lättare fråga. Det är jättebra. Knepigt, eller hur? Om system 1 får frågan, kommer den här personen att klara av jobbet som X? Ni sitter i en arbetsintervju och ni är trötta, ni har lågt blodsocker och så vidare. Så kommer ni istället svara på, gillar jag den här personen? Och så skickar ni det till system 2. Och system 2 tänker att jag har gjort ett professionellt beslut. Men det var faktiskt ett system 1 beslut. Eller, hur kommer resultaten se ut om ett år? Jättesvår fråga för system 1. Så då svarar system 1 på frågan, hur känns det just nu istället? Och så här jobbar system 1 hela tiden. Ersätta svåra uppgifter, svara på lättare uppgifter. Problemet med detta, tänker jag, det är att det här är inte någonting som vissa av oss har. Utan detta gäller alla människor. Vi tar mentala envägar för att slippa tänka. Det är mänskligt, vår hjärna är designad på det viset. Och de här kallar Kahneman för snedvridningar och tankefällor. Och jag ska försöka sätta ord på några sådana åt er så att ni kan känna igen dem, kan prata om dem. Men varför har vi det? Ja, det är inte ett brist, det är inte så att vi är feldesignade. Utan det här, system 1, hjälper oss i alla möjliga situationer. Det är inte så klokt om man ser den här gröna ormen och börjar, jag måste fundera, är detta en giftig orm eller är det en snok kanske? Eller så. Utan det här måste ju ske blixtsnabbt, de här besluten. Så den hjälper oss att hantera en komplex vardag. Men den ger oss vissa systematiska fel. Tankefällor, snedvridningar. Så nu tänkte jag gå över till att börja prata om de här. Till vänster har vi system 1. Tänka snabbt, genvägar. Jag ska gå igenom några sådana med er. Sen tänker jag avsluta med att prata lite grann om hur kan vi då göra? Okej, vi har de här utmaningarna. Vad kan vi då göra för att börja tänka mer långsamt? Börja använda system 2. Inte fastna i de här fällorna. Så vill du säga det höger och vänster hjärnhalva? Nej, det gör det inte. Jätteviktigt.
Det här är inte den delen av hjärnan eller den delen av hjärnan, utan det är två typer av processer som pågår i vår hjärna. Men jag tyckte det var snyggt, så att, det var nog där. Hur genvägar blir senvägar? Det här ställer till det för oss. Jag måste aktivera er lite grann. Så ni har ju papper och penna framför er allihopa. Så jag skulle vilja att ni svarade på en ganska svår fråga. Tror du att det är fler eller färre än 6000 jelly beans i denna burken? Jag vill att ni skriver ner ett svar. Fler eller färre? Man ser Therese, jag börjar räkna. Ja. Exakt hur många godisbitar tror ni att det finns i den här burken? Jag vill ha ett exakt svar. Inte ish, utan ingen decimal. Men för det är hela bitar allihop. Jag vet hur många det är i den. Ska vi ta någon som vill berätta? Upp med handen någon. Marie, du ser glad ut. Jag tror det är färre än 6000. Ja. Och jag tror det är 2500. 2500, bra. Mm. Kom ihåg den, det var bra. Fler. Vad tror du, Alf? Jag tror det är faktiskt lite mer än 6000. 6050. 6050, mm. Men jag kan ha fel. Du kan ha fel. Ja, det är ändå ödmjukt. Bra. Kan vi få någon här? Fredrik, vad har du skrivit? Alltså jag har skrivit att det är fler. Jag tror att det är uppåt 9000. 9000? Mm. Mm. En till vill jag ha. Varsågod. Jag tror det är färre. 4778. Det är exakt. Nej, jag skojar bara. Nej. Nej, det skojar bara. Nu blir jag så glad. 4200 är inte rätt svar. Utan det var Robert Skog svarade på den frågan. Jag vill testa. Så. Jag har testat många sådana här försök för att få det att funka här. Men när man får uppgiften på det här viset som vi har fått den, så svarar folk i genomsnitt 3427 sådana. Mm. Det är inte rätt svar heller. Men det är det genomsnittssvaret som man får. Mm. Nu kommer ni snabbt ändra er så här. Men man har gjort samma uppgift för en annan grupp människor. Och de fick frågan, är det högre eller lägre än 1500 bitar i den? Och de svarar i genomsnitt 2490. Rätt svar är 3388. Och det är inte det som är det viktiga med övningen. Utan det är att vi låter oss påverkas omedvetet av någonting som vi kallar för förankring. Därav ankaret. Får vi information så kommer vi förhålla oss till den informationen. Och den informationen kan vara helt random. Vi kommer påverkas av den i alla fall. Man har gjort test, det här är nästan så... Förankringseffekten är tendensen att i allt för hög grad förlita sig på den första informationen som vi erbjuds när vi fattar beslut. Ni har alla mött den i form av 50% av hela alltså priset, så är jag. Min fru är alltid inne på dem. Alltså, priming, den här förankringseffekten funkar väldigt starkt. Men man har gjort detta också med tyska domare som fick ett fall, en kvinna som hade begått en stöld. De fick läsa fallet och sen fick de slå två tärningar. Och de här tärningarna var preparerade så att summan alltid blev 3 eller 9. Och sen direkt när tärningarna slutat rulla så fick de svara på vad hade du beslutat för straff för den här kvinnan? Och jag kommer inte ihåg exakta siffror, men detta är en helt ointressant. De har slagit två tärningar. Det påverkar deras beslut. De som fick 3 gav ett lägre straff. De som fick 9 gav ett högre straff. Här finns också undersökningar man tittat på lärare som rättar prov. Lärare rättar första frågan. Och om det har gått bra för eleven så kommer de bedöma frågorna efter den frågan positivare. Har det gått dåligt för eleven så kommer de bedöma resten av frågorna negativare. Det här finns. Så detta är en av de starkaste effekterna som man har kunnat fastställa och upprepa. En annan sån här fälla känner ni nog igen. Bekräftelsebias, confirmation bias. Vår tendens att hela tiden få bekräftelse på det vi redan tänker. Så här är det nu, när ni lyssnar på mig så kan det vara saker som jag säger som utmanar, som får er att tänka på ett annat sätt. Men då tenderar ni till att undvika eller föra in dem i det ni redan tänker. Det som jag beskrev i början. Så vi hela tiden bekräftar och letar efter det som vi vill höra. Och man kan se detta också, jag vet inte om ni antecknar, det är inte så många som antecknar nu. Det får nog ta mig som lite feedback. Så, det är att vi har en tendens att skriva ner saker som bekräftar oss när vi stryker under böcker. Bra, det var en jättebra bok, så strök under det här och det här. Ja, det är sånt som stämde med det vi redan tänkte. Det som utmanade,
Det blir sällan markerat i böckerna. Det är inte det ni skriver ner. Och jag har försökt, alltså jag verkligen försöker när jag lyssnar på en föreläsning att skriva saker som utmanar. Det är så svårt att hitta. Alltså, man blir lite blind för detta. Det är jättesvårt. Men det är en viktig lärdom. Och detta finns som ett annat begrepp också. Teoriblindhet. Det ska vi undersöka vidare sen i eftermiddag kan jag säga. Men teoriblindheten är att de teorier, detta är flat earth, alltså platt jord. Men det gäller alla teorier, övertygelser vi har. Om jag har en viss teori, jag har prövat att jobba enligt ett visst tänk. Då är jag väldigt obenägen att se problemen med det tänket. Så har jag väl börjat pröva och göra ett tänk till mitt, så kommer jag inte kunna se bristerna. Vi är hemmablinda i våra teorier. Jätteviktig sak. Och den här ska vi undersöka lite grann. För vi ska titta på två helt olika sätt att tänka kring förändring. Och där är det viktigt att ni har spaning på er själva. Grupptänkande. Känner ni också igen? Ingen? En fråga. Förväntningar på en person som är lite grann grundar sig i bekräftning också. Mm. Att då har de förväntningar på en elev att den ska prestera bra, så kommer den eleva också att göra det. Mm. Det som händer, det finns forskning som handlar om det också, men det som Kahneman hade sagt med det, om du har en elev som du upplever som duktig, så kommer du skapa en duktig elev, vi säger att du har en elev som är jättesnabb att läsa. Och så har jag en bild av, ja, duktig elev läsa, och då är den säkert duktig på det och det och det och det också. Du kommer tillskriva den egenskapen som den inte har. Samma sak gör vi om vi har en elev som vi uppfattar som svag, så kommer jag tillskriva den andra svaga egenskaper som den inte har. Det kan jag säga, ja, det kommer vara så, men det är en annan forskning. Det är inte det den här handlar om. Den här handlar om hur vi tolkar människor. Det du pratar om nu, eller jag pratar om nu, kallas för halo-effekten. Alltså att om jag har en bild av en ledare till exempel, så kommer jag, om jag ser någonting som sätter igång mitt ledarskapsigenkänning kring ledarskap, så kommer jag tillskriva den personen alla andra bra saker som jag har kopplat till ledarskap. Vi pratade vid frukosten om Dalai Lama. Där var det väl tvärtom. Att han var idealiserad och han hade alla de här egenskaperna som man tänker en vis man har. Jag vet inte om ni känner till det, men han har ju trampat rejält i klaveret nu. Och nu kommer vi nog tillskriva honom alla möjliga negativa saker. För så funkar vi. Vi sätter igång våra scheman och så fyller vi luckorna med det som systemet matar oss med. I grupptänkande så kommer vi ha jättefina diskussioner. Men vi kommer hålla oss ofta, om vi inte medvetet jobbar med detta, så kommer vi hålla oss på en nivå där vi kan vara överens. Vi kommer hålla oss så ytligt så att vi kan prata om och komma överens om att nej, men det här med samarbete är viktigt. Men vi går inte djupare än så. Vi kommer inte gå så djupt så att det blir en konflikt. Och det här är en risk som finns när man sätter ihop en grupp. Att man formas efter vad de andra i gruppen säger. Om vi har en grupparbete och man ska brainstorma tillsammans. Den första som säger någonting kommer prägla övriga i gruppen. Vad är okej att säga i detta sammanhanget? Och det är samma sak när vi pratar om trevlighetskultur. I en trevlighetskultur så tar man, det är ju positivt med trevlighet, det säger Kahneman också. Det är inte trevligheten som är problemet, utan det är att vi blir ytliga och vi tar hänsyn till varandra på ett sätt som gör att vi inte kan komma åt det vi behöver komma åt. Den här är spännande tycker jag. Tillgänglighetsbias. Här tog jag fram Charlie, tänkte det. Den känner ni igen ju, och det passar bra med tillgänglighetsbiasen. Tillgänglighetsbiasen funkar så här i våra hjärnor, system 1. Att ju lättare vi har att komma på ett exempel på någonting, desto mer sant kommer vi tycka att det är. Så om jag säger så här till er att är skilsmässa så vanligt i Sverige? Så kommer ni direkt i system 1. Ja, jag känner faktiskt Pelle och Lisa har ju skilt sig och sen är det mamma och pappa förstås och så. Ja, det gick rätt snabbt. Det är vanligt kommer ni konstatera. Det är det förslaget som system 1 kommer skicka. Är det däremot så att ni inte kommer på några förslag enkelt, så kommer ni att tänka, nej, det är inte så vanligt längre. Folk har slutat skilja sig. Det är det som händer snabbt. Så. Och ju lättare vi har för att komma på exempel, desto sannare upplever vi det vi hör. Om jag frågar, vad tycker Charlie om oss som kommunens arbete? Så kanske ni börjar tänka så, de tycker att vi har ett tråkigt torg. Eller de tycker ju att de gillar tydligen aktier, vi sa. Nej, jag vet inte om ni kommer ihåg det, men kommunfilmen. Om det är det som poppar upp snabbt för mig, så är det den bilden som blir min sanna bild. Och system 1 använder gärna lite information för att bygga stora bilder. Det här gäller ju starka upplevelser vi har. Jag har tidigare använt den här 11 september, World Trade Center som rasar, eller sådana tunga saker, krig och annat.
lämnar starkare avtryck i våra minnen. Och därför blir det också starkare och lättare att ta fram. Det är nog därför också, säger Kahneman, att vi upplever att kändisar skiljer sig ännu oftare än vad vi gör, vanliga människor. Men det är ju för att det blir löpsedlar och stora rubriker. Så vi är vana vid att få den här informationen till oss. Så vi kommer vara benägna att tycka att det här är vanligare. Ja, jag vill ha en liten paus här. Så vi tar en fråga här. Hur många djur av varje art tog Moses ombord på arken? Therese? Två. Har vi något annat svar? Okej, vi fick svaret riktigt. Therese, jag följer fällan och Alexander synar den. Moses tog inte ombord något djur alls på arken. Sen var det säkert två. Men det här är ju en sån här klassisk fälla. Vi engagerar i något problem, system 2 blir upptaget. Och då får system 1 lösa andra frågor här. Att det här funkar, det är för att det var Moses. Ett bibliskt namn känner vi igen i det här sammanhanget. Det kan inte smita förbi. Hade stått Leif så tror jag inte någon hade gått på det. Hur många djur av varje art tog Leif ombord på arken? Då hade vi liksom, här är något som inte stämmer. En krock, och sen hade vi reagerat. Men den här igenkänningsheuristiken, den funkar ju i massa sammanhang. Det är därför vi har reklam. Så här. Om de här två kostar lika mycket, kolan och Eldorado-kola. Och när jag frågade Robert Skog, han har varit min testperson. Ja, men Eldorado-kolan är ganska god, så. Skit också. Men vi kommer välja den vi känner igen. Det är så system 1 fungerar. Vi kommer välja det som vi känner igen först och främst, om allt annat likvärdigt. Colgate framför Elmex. Tror inte det är så stort. Vi väljer de saker vi känner igen det. Och det är så vi funkar. Naturligt. Saker vi inte känner igen kan vara farliga hot. Det här är en läskig... Ja, det här är inte så farligt. Det här funkar också när det gäller verktyg i ett förändringsarbete. Vilka verktyg väljer ni när ni ska jobba med förändring? Ja, de som ni känner igen. Vi tar fram mål och handlingsplaner för detta. Det brukar vi göra. Eller alternativet, känslohantering och coachning. Det kanske inte är det som kommer upp i hjärnan först som den bra lösningen. Det kanske är bättre verktyg i det här sammanhanget. Och det här kallas med ett lite annat ord för den gyllene hammaren. Att vi tenderar till att ta vissa verktyg och använda det till allting. Innan hade jag satt gallery walk där, men jag tror inte den landar så bra. Men det är att om man har någonting så testar man det i alla sammanhang. Då tar man fram, vi har ett problem, då tar vi fram en handlingsplan. Nu är jag lite raljant. Vi har ett nytt problem, då tar vi fram en handlingsplan för det. Så blir det svaret på alla våra lösningar. Eller som jag kanske gjort, ja men då blir det kollegialt lärande. Och så blir det kollegialt lärande. Så vi fastnar i våra verktyg. Gyllene hammaren, varför heter det så? Jag vet inte. Ett exempel de har är att man ger en hammare till ett barn, så kommer det barnet hitta väldigt mycket som behöver hamras. Katten, lillebror, fröken, jag vet inte. Så. Men att vi tar och använder våra verktyg väldigt mycket. Och vi ska undersöka våra hammare vidare. Det funkar också så här. Upprepade budskap. Jag vann valet. Första gången ni hörde, reagerar kanske med bestörtning eller förvåning eller så vidare. Men tyvärr, även om ni är väldigt emot det, så kommer vi köpa det. Ju mer vi hör det, desto sannare kommer vår hjärna att uppfatta det. Just det kanske är så svårt så att det kanske inte är någon här inne. Men det är så att vi påverkas av budskap. Och det är det Putin vet om. Det är det man använder i propaganda. Och det här är lite spännande för det gäller inte... Jag är lite senare än jag är. Du behöver inte ens upprepa hela biten. Jag tog den här keep calm and carry on. Hur många känner igen den? Ja, det är många som känner igen den. Tydligen togs den fram 1939 i Storbritannien för att samla moralen då inför bombningen. Men den fick faktiskt inte, den lyfte inte förrän någon gång på 2000-talet när den fick som nya fötter. Men den känner ni igen. Men vi kan byta ut fortsättningen på det här. Keep calm and float on och så vidare. Vi kommer fortfarande gilla det för att vi känner igen det. Hade det bara stått lorum ipsum, nu känner vi igen det också. Bike on på en affisch. Så gillar ni inte lika mycket, men keep calm, bike on. Ja. Erkänning, lite bättre, lite värdefullare. Så att build that, så tänker alla wow, men om jag säger build that castle eller någonting. Nej, så fort ni känner igen någonting så kommer ni, det var ett jättedåligt exempel. Ja. Men när vi hör ett budskap, även i en förvanskad form, så är vi mer benägna att gilla det budskapet. Jag har en dröm om ett Svedala där alla jobbar tillsammans. Oh, det gillade ni. Ja. Och sen så tänkte jag använda mig av igenkänningsheuristik här. Jag slänger in Mårten för han känner igen. Så då borde ni gilla det jag visar sen efteråt. Mårten han pratade om aktivitet kontra effekt. Kommer ni ihåg? Mm. Här, och det han pratade om, han pratade bland annat om
hur man jobbar i vården i många kommuner och så, att man sätter in mycket aktiviteter oavsett behoven. Och så tittar vi inte på effekterna. Han hade massa sådana exempel, men det är det som jag kommer ihåg. Och det är det som jag vill prata om nu, är aktivitetsfällan. En sån här klassisk fallgrop. Att vi alla är benägna på att ja, men vi får ett problem, vi löser det. Vi ska försöka hantera det snabbt. Och här har jag hittat på en massa dåliga aktiviteter. För att vi ska lyckas med hjärtaplicken steget. Möte varje månad, alla medarbetarna skickas på kurs. Vi köper t-shirts där det står att vi ska vara en attraktiv kommun. Och så får man en introduktion där man får veta att man ska samarbeta. Och sen så tar vi fram ett dokument. Aktiviteter, men risken är att de här inte leder någon vart. Och det man sett när det gäller aktivitetsfällan. Då har man studerat grupper som man kallar för noviser. Och grupper som är experter inom ett område. Och när man är novis så ägnar man ganska lite tid åt att förstå ett problem innan man går över till aktiviteter. Och sen jobbar man med aktiviteter. Man försöker hitta en lösning och så funkar inte de för man har inte riktigt förstått problemet. Så då sätter man in nya aktiviteter och sen jobbar vi på. Kanske lite grann som Ingegärd här med. Ja men då kör vi vidare och så upprepar vi med lite nya regler och så. Vi står och stampar i samma hjulspår. Alltså i den övningen då. Medan experten, jag kommer vara så svårt här i eftermiddag. Expertgrupperna ägnade mycket tid åt att förstå problemet innan de började handla. Och när de väl kom igång så jobbar de mycket kortare tid med det. För det arbete de gör leder till en lösning. Så i högre grad så når de fram. Men det här kan man ju uppfatta på olika sätt. Aktivitetsfällan är någonting vi alla kan åka ut för. Alltså att vi blir benägna, det vet jag, det har jag sett tusen gånger. Men vi kan också vara på andra sidan av aktivitetsfällan. Där man känner att det kommer massa initiativ uppifrån, från sidan, från höger och vänster. Initiativsjukan. Och det vi reagerar på initiativsjukan är att vi inte gillar att någon sätter igång en massa aktiviteter. Det kommer bli en stridighet kring det här, trots att vi kanske är överens om var vi ska nå någonstans. Så det här är en absolut stor risk som vi har kopplat till aktivitetsfällan. Att vi inte kommer någon vart. Vi står och stampar och blir en konflikt. Nu känner jag att jag vill ha en liten paus. Så att vi tar 5 minuter. Och så får ni resa upp och ta lite vatten och så. Jag tänkte börja här. Inramningseffekten. Och det här är egentligen ganska... Det låter ganska enkelt. Jag tog ett halvfullt eller halvtomt glas. Och sen så försökte jag skriva ett budskap som kan presenteras på 2 sätt. Det betyder egentligen samma sak, men inramningen blir ju olika. Den översta, det låter kanske inte så, men 90% chans att ni får behålla jobbet efter den här dagen. Det är ändå positiv inramning. Mm. Eller 10% risk att du får sparken. Det är samma budskap, men 2 olika inramningar. Och när man tittar på hur folk reagerar på de här 2 olika inramningarna så tenderar folk till att bli lite mer förvaltande när man får det här beskedet. 90% att behålla jobbet. I exemplet i boken så handlar det om att du får en behandling, 90% chans att överleva. Då är chansen att möjligheten att jag slutar snusa och röka så kanske mindre, för jag kommer bete mig mer som jag gjort innan. Får jag ett sånt här besked som kallas för negativ inramning, 90% risk att du får sparken, så tenderar vi att ta mer risker, göra mer nytt, pröva nya saker. Det är inte så jag vill att ni ska kommunicera bara, så nu ska ni hota alla. Så. Men det här är vad studierna visar. Att när vi får en negativ inramning så blir vi mer, det gungar mer hos oss och vi kommer tendera till att göra mer, ta större risker och göra nya saker. Nu tänkte jag faktiskt skulle börja med en liten övning och då skulle jag vilja att ni alla blundar. Och så kommer jag ställa en fråga till er och så vill jag att ni räcker upp handen. Så att om ni blundar allihopa, inte tjuvkika. Jag såg dig. Och sen vill jag att ni räcker upp handen om ni är en bättre bilförare än genomsnittet. Okej, då kan ni titta runt. Håll upp händerna fortfarande. Ja, men alltså det här är en unik grupp. Här får man nog säga hög insikt i den här gruppen. Jag räcker inte upp handen, vill jag betona. Ni kan ta ner händerna nu igen. Det är 90% i genomsnitt som svarar att man är bättre än genomsnittet på att köra bil. 90%. Här är det kanske tvärtom då. Men det kanske var den här inramningen innan så fick jag att... Jag vet inte. Men det här kallas för illusorisk överlägsenhet. Vår benägenhet att tro att vi är lite bättre än genomsnittet. Det handlar om bilförning. Det handlar om att vi är intelligenta än genomsnittet. De flesta tror att man är intelligenta än genomsnittet.
Okej, bra där. Bra exempel. Det här illusoriska överlägsenheten får oss också att vilja ha beröm för saker vi gör som vi inte hade berömt andra för. Som jag plockar ut disken på utbildning, så diskmaskinen styr. Det kommer de säkert se och så kommer de säga, åh vad du var duktig Mikael som tömde diskmaskinen. Men sen Sara, när hon tömde diskmaskinen, då var jag så upptagen med annat så jag tycker, ja men hon får ta det liksom. Så. Att vi är benägna, vi vill ha beröm för saker som vi gör, men vi är inte benägna i samma utsträckning att ge det till andra. Det är den illusoriska överlägsenheten. Sen finns det något som heter intelligensfällan. Den tycker jag är bra som lite så här avslutning på de här snedvridningarna vi har. Och det är fällan att vi alla tror att vi är så pass intelligenta så att det här kan vi klara oss runt. Vi kommer inte påverkas av system 1. Vi tror, i och med att vi är så intelligenta, så kan jag komma runt det här systemet. Och det är en fälla i den meningen. Kahneman uttrycker det som att intelligenta människor har en större tendens att hamna här. För intelligenta människor kan alltid i efterhand förklara intellektuellt vad system 1 har hittat på. Så vi fattar beslut med system 1 och sen så går vi in och säger, det gjorde jag för detta och detta. Så vi kan lätt argumentera för det här. Vi säger då, för att jag är ju intelligentare än genomsnittet. Så. Men intelligensfällan är ju då att vi tror att vi kan komma runt detta. Detta är jättesvårt. Det här är helt i designen av vår hjärna. Och nu tänkte jag gå in på, som avslutning på att prata om, hur kan vi störa det här snabba tänkandet? Hur kan vi störa system 1 så att vi kan använda system 2 när vi behöver det? Vi kan inte störa det hela tiden, för ni kan inte gå runt och försöka lösa alla problem. Men vi kan försöka störa det i de här sammanhangen när vi ska fatta informerade beslut, välavvägda beslut. Och det står störa det snabba tänkandet. Det går inte att ta bort det. Utan vi kan bara få syn på det när det händer. Och sen kan vi, oj, där gick jag ju. Tankefällan, confirmation bias. Jag måste nog börja tänka lite mer på, var det någonting som utmanar mig? Eller, oj, där har jag nog lite tillgänglighetsheuristik eller vad det är för någonting. Att man känner igen det och kan avbryta det. Det är en sån sak. Här har jag skrivit upp lite olika saker. Jag tänkte prata om några av de här sätten vi kan använda. Och en viktig, nu gjorde jag ju det inte skulle, så skulle jag stå nära bordet. Ja. En viktig sån här sätt att störa system 1, det är att vi lyfter fram våra tankar i ljuset. Och med det innebär det egentligen att lägga upp vad vi tänker och tycker på riktigt. Inte måla upp skyltfönster, utan tycker vi det här med förändringsarbete är svårt, jag vet inte hur jag ska börja som chef, då behöver vi sätta det, lägga det på bordet och prata om det. Resonera kring det tillsammans. Istället för att hålla det inne för oss själva och låta systemet sköta logiken. Så jag tänkte vi skulle pröva det nu. Fisken på disken är ett annat ord för att prata om detta. Men ta fram förutfattade meningar i ljuset. Vad tänker vi kring det här med förändring? Och frågan som jag vill att ni resonerar om i par handlar om vad i arbetet med att leda kulturförändringen skaver. Alltså lite jobbig för mig. Eller får mig att känna mig lite illa till mots. 2-2, ni får hitta nya par. Vem vill dela med sig? Inramningen är viktig. Vem vill dela med sig av någonting som man har tänkt? Jag kan säga det med alla rutsäger. Ta du den. Jag tror många tänker här, hur ska jag ha tid att göra detta? Hur ska jag tid? När ska jag lägga in det så att det ska bli något flöde i det? När ska jag ha med alla? Det här kräver möte med en viss regelbundhet. När ska jag ha tiden? Du kan skicka den till någon annan. Har ni aldrig annan tid eller något? Nej, du får hitta på sitt. Du ska inte prima dem med sånt. Jonas, vill du? Nej, jag har precis på min. Du kan skicka den vidare. Jonas, som en överintelligent, fantastisk förare i litenheten så är det ganska basalt för mig. Det är att omsätta det vi pratar om här och det vi pratar om att hela kommunen ska göra till någonting konkret på min IT-enhet då i det här fallet. Vad är det exakt jag ska göra? Och då tänker jag väldigt mycket på personerna såklart och jag hamnar absolut i att ja, men den och den kommer tycka så här, det kommer aldrig att gå så. Det är jättesvårt att komma bort ifrån det. Så för mig handlar det om att hitta ett ganska mjukt sätt att ta in det här utan att de kanske vet i början vad det handlar om. För sätter jag en presentation om hjärtat, blicket, stegen på IT-enheten, då går jag nog hem tidigt ändå. Vi
Tack så mycket, Niklas. Vi skickar den. Vill du ta det så här, eller? Jag tänker bara att ibland känns det verkligen som att det är ett hangarfartyg man styr. Mm. Och det som är skavet kan vara jobbigt just att vi vet, vi är här uppe på liksom bryggan, vi vet ju vart vi vill och vi ser liksom. Mm. Men hur ska jag kommunicera ner till maskinrummet och följebåtarna och få alla med, och alla får alla att känna sig delaktiga och motiverade. Mm. Mm. För vi kan ha olika agender. Mm. Jättebra. Vi ska inte skicka den vidare, så ni kan skicka fram den. Tack så mycket, tack så mycket. Vi ska gå vidare i några andra saker som är viktiga vägar framåt för att vi inte ska hamna i system 1. Den här filmen, jag vet inte, har någon sett 10 000 timmar eller känner igen begreppet? 10 000 timmar, om man jobbar, lägger 10 000 timmar på någonting så blir man fantastiskt duktig. Hur många känner igen detta? För det var mitt syfte, jag vill använda igenkänningsheuristik här. Så jag har tagit en bild på, det är många som känner igen det. Men det här är ett vanligt feltänk som Kahneman lyfter. Det är att vi tror att om vi gör någonting väldigt, väldigt mycket och länge så kommer vi bli väldigt, väldigt bra på det också. Det är för att vi har tagit någonting och hört någonting ytligt och sen så har vi bara tänkt att så ser det ut för oss. Alltså vi har inte utmanat den här tanken. Det som forskningen visade, han kallar det här att om man gör en sak väldigt mycket så kallas det för naiv övning. Det är det begreppet han använder. Vi gör någonting jättemycket. Vi kommer en bit, när vi gör det så kommer vi en bit, men vi kommer inte längre. Vi kommer till någon slags godtagbar nivå. Det som 10 000 timmar kommer ifrån, det var när man tittade i studier hur lång tid det tog för en violinist att bli väldigt duktig på violin. Det där begreppet 10 000 timmar kom. Men det är inte så att alla som jobbar 10 000 timmar med någonting kommer bli skitduktiga. Utan det krävs väldigt mycket tid, men det krävs det som står här. Målmedvetet arbete. Jag måste veta vad det är för någonting som jag vill bli bra på. Jag måste jobba fokuserat med det. Och då betyder det att jag inte kan göra 1000 andra saker som jag ska bli riktigt bra på samtidigt. Jag behöver få återkoppling på det. Kontinuerligt, hela tiden. En sak som Kahneman lyfter är att vi blir ofta bra på saker så att vi kan automatisera det. Men vi kommer sällan längre. Saker som är svåra för oss. Det är sånt som är sträckt över lång tid. Som chefer så har ni massa samtal med medarbetare. Eller hur? Ni har haft massa sådana samtal. Ni har fått återkoppling direkt för ni märker om min medarbetare blir arg eller ledsen eller orolig eller glad eller så. Ni får direkt feedback på det hela tiden. Det blir ni jätteduktiga på över tid. Någonting som ni inte får så snabbt feedback på, det är när ni jobbar med till exempel förändringsarbete eller tänker långsiktigt. Då har vi massa idéer som vi jobbar med, men vi får inte den här feedbacken på det. Ni vet inte i lika hög utsträckning om ni kommer framåt i det arbetet. Så när vi har olika professioner så är vi bra på vissa saker i våra professioner. Det som vi får snabb feedback på. Och sen tror vi att vi blir bra på allting som är kopplat till vår profession. Så vår bild är att vi blir duktiga. Men ska vi bli duktiga så måste vi jobba med fokuserat, vi måste jobba målmedvetet. Och sen så måste vi jobba med det som är jobbigt. Inte, nu har jag aldrig spelat golf, men om jag tycker det är roligt att stå på driving range och skjuta bollar, och så gör jag slå bollar. Så, och jag gör det hur mycket som helst. Jag är bra på det. Jag borde egentligen öva på putten. Då är det det jag ska göra för att bli bättre. Alltså jag måste fokusera på det som är min svårighet. Är jag bra på samtal, ja då är det inte det som jag behöver fokusera på, utan då är det kanske att få delaktigheten eller andra saker som ni nämner här också. Så medveten övning betyder inte göra mycket utan att sätta fokus på någonting och bearbeta och jobba med det. Det här låter så tråkigt tycker jag. Men det är en sån sak som man kan använda för att komma runt system 1 i det snabba tänk. Det är att använda protokoll. Och då är det protokoll som, där det finns steg som hjälper oss med det som vi annars undviker. Det som vi tycker är obehagligt eller som vi gärna duckar för eller som är svårt. De här protokollen behöver inte vara avancerade, men de ska se till så att i den här rutinen så finns det som är jobbigt för oss. Det skulle kunna vara att ge negativ feedback till en medarbetare, att ge konstruktiv kritik eller någonting. Det tycker jag är svårt, så det undviker jag. Det pratar jag snabbt förbi med min medarbetare. Men om jag följer det här protokollet så tvingar jag mig själv att vara kvar i system 2. Okej, då kommer det här och så håller jag mig till det. Så att använda protokoll för att stödja oss i tanken så att vi inte slänger in oss i system 1. Aktivitetsfällekontroll finns det något som heter. Och det är egentligen att man ska svara utförligt på 4 frågor innan man tar sig an en massa aktiviteter.
innan ni går hem och sen så sätter ni igång och trycker upp t-shirt eller nu vad hittar på för någonting. Nej, men innan ni börjar genomföra massa saker så ska du se till så att de sakerna löser de bekymmer vi har. Och i en aktivitetsfällekontroll så finns det de här fyra frågorna att börja med att beskriva kortfattat. Vad är den här aktiviteten, det här initiativet som vi planerar att genomföra? Hur ser det ut? Vad är det vi ska göra? Två, vilken koppling har detta till det vi försöker lösa? Vilken är den logiska grunden? Om jag till exempel har bestämt att vi ska ha en ny logga och vi ska ha t-shirt och så. Ja, men vad är den logiska, på vilket sätt kommer det skapa samverkan mellan oss? Det kan ju vara så att det är en bra aktivitet, men jag måste tvingas skriva ner den i så fall. Ja, det här är bra för att vi kommer känna samma samhörighet. Vi kommer känna att vi är tillsammans och det är det som jag vill uppnå. Så att ni tvingas skriva ner och få ner på papper. Varför väljer ni att göra den här aktiviteten? Få fram hypotesen. Hur tror vi att det här som vi planerar att göra kommer förändra vårt sätt att tänka och göra så att det får effekt? Och slutligen, vad behöver jag kontrollera för att se att mitt antagande stämmer? Om jag tror att om vi trycker upp t-shirtar, det blir ett löjligt exempel, jag vet. Men om jag tror att det är en bra idé för att skapa gemenskap, kan jag ta reda på det innan jag sätter igång och trycker upp t-shirtar? Kan jag fråga mina medarbetare, vad tror du? Skulle du känna mer samhörighet med dina kollegor om ni hade samma t-shirtar? Nej, okej. Okay. Ja, men då kanske vi inte ska göra det. Alltså att göra de här kontrollfrågorna av sitt tänkande. Och detta är ju ett litet protokoll som kan hjälpa oss att inte rusa över i handling för tidigt. Den här tycker jag nog är den viktigaste. Få fram motsägande evidens, heter det. Och det finns tydligen forskning som bara sysslar med brainstorming. Det är ju rätt fascinerande tycker jag. Och då har man ju sett det att om man jobbar med brainstorming så blir det lite som grupptänkande som jag beskrev innan. Det blir färre perspektiv. Om ni tillsammans ska brainstorma om lösningar för vi ska jobba framåt och Mattias börjar berätta om hur du tänker så kommer du forma hela gruppens tänkande. Så det de föreslår för att komma runt det här grupptänkandet det är att innan man börjar så tänker alla själva först. Alla skriver ner sina reflektioner. Vad tänker jag i min lösning och så. Och sen innan man börjar gå igenom sina tankar så ser man till så att du ska ha valt ut vad du ska berätta innan vi börjar. Så att ni inte börjar forma in er, okej, tydligen var det här så man skulle svara. Utan jag har tänkt det här och att det kommer fram. Att vi vågar släppa fram det som jag tänkt själva. För annars kommer vi formas och så kommer vi säga ungefär det som förväntas. Det är ett sätt att hantera detta. Ett annat är ju att använda två pennor när ni antecknar. En grön för att markera det som ni gillar. En röd som handlar om att det här skaver, det här utmanar, det här gillar jag inte. Det här väcker obehagskänslor hos mig. Och det de säger, ni måste inte ha lika mycket grönt som rött. Men se till att ha rött också. Alltså att ni letar aktivt efter det som krockar med det som ni tänker redan. Och det gäller ju nu också. Alltså att hela tiden tänka så, vad är det som utmanar mig nu? Och den här övningen vi har hittat på som heter vänd blicken, vänd spegeln inåt i slutet av dagen. Då kommer vi fråga er efter, vad har bekräftat mig? Vad har utmanat mig? Att försöka aktivt leta efter det här. Och det här är en träningssak, det är svårt. Sen den här tycker jag också om, att man egentligen, de tar ett exempel när man får återkoppling av en kollega eller någon annan. Att innan du börjar, du har fått återkoppling av Mattias, till exempel, du fick den idag. Och så säger du att ja, men det här var bra och så, men tänk lite grann på det här med att inte för mycket information, för då blir de trötta. Jag hittar bara på här nu. Innan jag börjar förklara att ja, men jag hade så mycket att berätta och så måste jag börja ta det perspektivet först. Okej, du tyckte att jag hade för mycket information. Då tänker du att jag borde ha valt ut nu. Stackars dig här, nu får du mina att hitta på. Men alltså att jag börjar med den feedbackens perspektiv först och försöker förklara logiskt vad jag har hört. Så när jag får feedback så ska jag försöka förstå och sätta mig in i vad är det den här feedbacken säger innan jag går i svaromål och börjar förklara hur jag tänker. Så börja med det utmanande när du får feedback och förklara det. Det här kräver ansträngning att göra så som jag säger nu. Det är det som är själva poängen. För det är då vi aktiverar system 2. Så att få fram motsägande evidens, att ta ett annat perspektiv. Ta brukarens perspektiv, eller vad det kan vara för någonting. Att hela tiden tänka det andra. Perspektivet. Och sen har vi den sista som jag tänker ta. Det finns fler sådana här sätt vi kan störa, avbryta våra snedvridningar. Men det är att jobba med kritiska vänner.
Alltså att införa kritisk vetenskap som en roll eller som ett sätt att arbeta. Och det de lyfter här är att kritiska vänner ska stötta och störa. En kritisk vän ska bidra till att vi tänker långsamt. Den ska hjälpa till. Vänta här nu, gick inte det lite fort? Du fick höra att vi ska använda det verktyget som du alltid använder. Finns det andra verktyg? Alltså att vara den som försöker hjälpa varandra att stanna upp och störa det här automatiska som sker snabbt. Stötta i att hjälpa att se det som vi missar. Det som jag upplevt, nej men du ser inte det här. Det kan jag försöka bidra med. Störa och vara jobbiga, ställa sig i vägen för bekräftelse. Lärande kräver motstånd. Det som ni var med om i första övningen, när ni har bytt och ändrat 5 gånger och ni känner nu börjar det bli jobbigt, det är då vi börjar närma oss det svåra som kan leda oss till att tänka nytt. Så det här sista är egentligen hela själva poängen. Chefsforum, där ska vi vara kritiska vänner. I de här grupperna ni sitter i så ska ni vara de kritiska vännerna. Hjälpa varandra. Kanske använda begreppen här. Jag ser att du håller, är vi inte aktivitetsfälla nu? Jag hör här Mattias att du tänker gå hem och göra detta. Är det en aktivitetsfälla? Ska vi göra en kontroll? Alltså att ha den och vara den, det stödet för varandra i det här sammanhanget. Och det är det jag tror är det viktigaste här. Att här får ni provtänka, här får ni stöta blöta och här kan ni hjälpa varandra att utmanas. Jag tog citatet Daniel Kahneman sa här. Vi är ofta tvärsäkra även när vi har fel. Men en objektiv iakttagare har bättre möjlighet att upptäcka våra fel än vi själva har. Och det är där vi kan hjälpa varandra. Att säga till. Utmana. Alla människor tar sådana här mentala genvägar. Oavsett hur intelligenta vi är. Vi kommer inte ifrån det. Och det var det sista jag skulle säga. På ingen varm applåd. Ja, tack. Det var lite bekräftelsebehov där. Tack så mycket.